Nej men Hej på dig! Jag tänkte vi skulle ta och fortsätta lite grann på det här exemplet. Det vi har än så länge är ju en boll som väldigt vackert och snudd på graciöst kan studsa över marken. Det vore ju kul om det var något roligare än en boll. Jag kan visa det vi har än så länge. Vi har den här marken som kan upprepa sig och när jag spelar så har jag den här bollen som flyger framåt och kan se här borta att min markupprepare funkar så tillvida att den upprepar både mark och landskap och bakgrund. Men jag vill snygga till lite grann och istället för att ha den här bollen som jag studsar runt med så vill jag ha någon snyggare grej. Jag vill ha en animation där. Jag har hittat eh, en fågel och här är de olika animationsframesen som är på en fågel som flyger. Det här är en animerad GIF-bild som jag har eh, lånat och eh, plockat ut de separata delarna och gjort dem transparenta och så vidare. Här är i alla fall frame nummer noll vingarna rakt upp. Frame nummer ett då åker vingarna neråt. Och frame nummer två och tre och fyra sådär. så här har vi liksom reflex eller här har vi rörelsen som vingarna har. Jag vill använda det här som en animation på mitt objekt. Jag vill flyga runt med en fågel istället för det här. Notera då att jag har döpt de här till frame 0, frame 1, frame 2 och så vidare. Det blir så mycket smidigare då. Jag vill använda de här bilderna. Det är vanliga png-bilder. Och de vill jag använda som animation. De ligger i en mapp som heter Bird Images. Jag tar i min Assets-katalog Och tar mina bird Images och drar och släpper på Unity. Sådär, nu har jag alla mina bird images där. jag tar Eftersom jag ska göra en animation så tar jag och skapar mig en folder som jag kallar för Animations. Eftersom jag kommer att ha animationer där. Nu ska vi då se om vi kan få den här animationen av fåglar att funka. Jag tar mina Bird images. Ctrl A eller Command A för att markera dem allihopa. Med alla markerade. Drar jag allihopa och släpper i scenen. Jag får nu frågan om att skapa en ny animation och jajamensan det vill jag. I Animationskatalogen vill jag skapa mig Bird Animation kan vi kalla den där. Sparar den där och jag har nu fått min Bird Animation. En sak här vill jag ändra. Frame 0 står det där. Jag ändrar namnet på det där objektet till Bird istället. I min animation så har jag min fågelanimation där. Vi ska kolla på den strax men det där frame 0 tycker jag inte är så bra. Det är ju namnet på min controller. Så jag döper om den till Bird Controller. Om vi nu dubbelklickar på Bird Animation. Så ser vi de olika framesen som den här animationen är uppbyggd av. Jag kan liksom se hur de här ändrar sig allt eftersom animationen kommer att fortgå. Om jag tittar i Animator-fönstret. Så kan jag kika på min Bird Controller. Här har vi då... Jag stöka bort det där lite grann så, så vi ser lite bättre. När den här animationen startar så börjar den att spela upp min Bird animation och det var ju precis det jag ville ha. Så i min scen så har jag nu en fågel där. Vi kan väl se hur den där ser ut om vi tar och, eh, och flyttar bort min bird lite grann så vi kan se den lite längre. Tryck på play-knappen. Här ser vi då att fågeln flaxar med vingarna och det där är en frame-by-frame frame animation och eh, det är fortfarande så att det är bollen jag styr. Nu vill jag ju ställa om det där så att jag istället för att styra bollen, att det är själva fågeln jag styr. Jag tycker fågeln var lite stor. Jag tar och skalar om till den här till 0,75 ungefär. Ska vi se hur det där ser ut. Jag tycker alltid det är lättare att se in-game så att säga. Den storleken på fågel blev klart bättre tycker jag. Sådär! Nu finns ju all logik på min player och min bird har ingen logik överhuvudtaget. Den är bara en animator. Så nu vill jag ändra det där. Allting som har med bollen att göra bortsett från själva bollen vill jag ju att fågeln ska ha. Smidigaste sättet att göra det är att med bollen eller player markerad klicka på de här tre prickarna under min rigid body och säger copy component. Då kopierar jag hela Ridded precis som den är. Och på min fågel jag kan trycka på de tre prickarna under transform exempelvis. Paste component as new. Då får vi en kopia av min Ridded som fanns förut på min player. Den ligger nu på min bird. Jag vill dessutom köra samma sak på min Circle Collider. Copy component. Och... Paste component as new. Sista grejen var mitt skript här nere. Copy component på den där. Och på min bird... Paste component as new. Så nu har vi istället fågeln. Nu har fågeln alla saker som den här bollen hade. Nästa sak jag vill göra är att markera min bird tagga den som player eftersom det nu är den som är min player. Gamla bollen vill jag inte längre använda så jag kan antingen deleta den eller inaktivera den. Jag inaktiverar den i det här fallet så finns den i alla fall kvar. Jag kan väl ta och flytta bollen eller flytta fågeln typ dit någonstans. Sådär, nu har vi faktiskt gjort det vi behöver. Vi kan väl ta och se hur spelet ser ut nu. Oh, Vart tog min fågel vägen? Ja, jag ser några saker som behöver fixas. Eh, när fågeln stöter på marken så börjar den flaxa lite konstigt. Jag vill inte ha det beteendet så med min bird markerad går jag under dess rigid body. Det finns någonting som heter Freeze Rotation. Den klickar jag i. På det sättet så kan fågeln studsa ner i marken utan att för den saken skulle börja flaxa så där märkligt. Om vi studsar ner i marken nu. Då ser vi att fågeln den helt enkelt börjar inte snurra åt alla håll och kanter. Sådär! Jag kan väl ta och dra upp det där i storskärm för nu ser det bra ut tycker jag. Så Här är min fågel som flaxar så fint så fint så fint. Och eh, om jag får säga det själv så är det ju klart roligare att flaxa runt med en fågel än att studsa runt med den här bollen som vi hade nyss. Så på det sättet så kan vi ganska smidigt faktiskt ta och ändra animationen från att vara just en boll eller något annat till att helt enkelt dra in någonting som är animerat och eh, helt enkelt dra alla animerade frames till scenen. Det kommer automatiskt att skapa en animation åt mig. Och det jag gör sen är att jag kopierar all logik så att säga. Circle Colliders, rigid body, scripts och så vidare. Kopierar de delarna ifrån min originalspelare och pastar dem på min nya animerade spelare. Och vips så ökade spelvärdet en aning på den där. Tack för mig! Det var det jag ville visa. Hej